Nu ska vi börja Isabels hår. New year, new Issa. Nej, new, ja, new year, new me. New Issa. Okej, så här har vi en före video. Jag tar blixt med. Fan. Skitfult. Nej, men stå still. Här är inte fokus. Naja. Okej, fan, alltså det är jättesvårt. Hej. Hej. Assistent idag. Frisör. Frisör. Frisörsassistent. Det här är färgen. 570. Natural Easy. Söta. Bestående hållbarhet. Värdig permanent färg. Oj. Okej. Okay. Och här har fixat. Har du skakat? Ja. Okej. Okay. Shake it like. Så man fick med det här. Ja, och det är det. Ja. Och det här. Det är det after treatment. Ja. Nå ja. Varför är det inte brun? Se, ja. Färgen är vit. Eller är det här? Ska det vara så? Ja, men det blir nog. Oj, jag har ännu lockat från igår. Och platt hälften. Och jag har röda läppar. Oj, jag har inte tagit bort gårdagens sminken. That's so fresh as Issa. Hur ska jag sitta? På röver? Ja, men om vi ska vara två. Om jag kommer typ. Ska jag göra så här på varsin? Nej, hur är musik? Nej, jag vet. Har vi någonsin en pall typ? Alltså min outfit. Min outfit? Från H&M. Oj, jävlar. Okej, hur ska jag göra det då? Ska jag ha det här? Ja, fast. Oj. Ska jag ta så här slinga för slinga kanske? Kanske det är du. Nu är det du. Slinga för slinga. Vänta, man bara hyr det. Nu ska jag vara andra vägen. Johanna, är du redo? Ja. Ingen skillnad. Jag kan vara där så kanske man ser det. Jag kan vara så. Eller så kanske lägga andra vägen. Fyta, fast det är inte skit. Jävlar. Åh, fy satan. Känner inte ni? Nej, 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 inte riktigt. Men för att vi är högre upp så därför. Och det finns inget fönster här heller för dig. Ja, hur gick det då? Nej, det var inte ens bra. Jo. Nej. Jo, det är starkt. Oj, vad fint det blir. Det kommer typ ta 10 minuter för det. Oj, jäklar, vad blir det? Det blir ju mörkt. Vad sa han? Jag kommer ha typ brun i pannan. Ja. Såja. Såja. Det här är headmassage. De tror att jag blåst dem. Men vänta, okej, jag får flika in här snabbt. Är de dumma i huvudet? Tror de riktigt att du ska gå på själv? Kanske för att du vet vem du är som. Men det är ju inte precis, de är inte med huvudet. Men det är så fult och vi pratar fan än. Så jag skriver honom och säger. Jag fattar inte vad du kallar det. Alltså att du fattar inte det sjukaste jag hört. Alltså jag har ett fejkhopp. Det skulle kunna vara så. Alltså. Oj, oj, oj. Hur länge har vi haft Gino? 10 minuter. Jag tar med lite vatten bort. I din panna. Se kameran. Oh my god, what the fuck. Det är rätt bra med en. Jag lämnar som kron till honom. Oj fan. Eller vet jag. Det var en klipp. Oj satan. Han skulle få klipp håret, men han vill själv inte att det ska bli kort. Att mitt hår ska vara kort. Så att men, vill du? Ja. Hur så? Nej. Har jag sagt det? Ja. Nej. Jo. Fitt ord. Hur kort ska jag vara? Ja, nej, jag vill ha bort det så det inte ser nasty ut. För det ser lite nasty ut. Jag är färdig nu. Men jag lägger i det sista bara. Ja, gör det. Jag lämnar dem i. I want you to know you never let us know. This is more to let you be to come on. Simon. Nu Simon. Den här är från Dessan. Okej, så vi behöver inte ens den här. Så det var waste. Till någon annan? Då la vi två brunt också. Ska vi la det? Ja. Vi som har blonderat det typ 1000 gånger. Så nu så ska det då sitta i hur länge? 30 till 40. Nej, ta inte. Det ser på riktigt svart ut. You think?
inte det här kanske. Nej. Men det... Ja. Det är nice. Ja, ja. Oh. Det är på riktigt nice. Det är bara, får jag följa det? Ja. Men jag vill ha den där morsan också. Fan, det är ju typ såhär blått. Va? Ja, men man ser nu ljus och ser man att det skiftar sånt typ. I blått? Blått. Ja. Nu Jonas var typ blått. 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 Hår är helt klar. Håret går hit. Hur långt ska det gå? Kaboom! Oj. Oj. Eller ska du knyta när det är blött? Ja. Jag vänder. Jag vänder. Vi har ingen sax. Jag kan tugga det typ. Jag är kökskniven. Nå ja. Alltså jäklar i min hand. Alltså se, vänta. Oj, resta upp sådär, stå upp sådär. Se vad långt det är. Men vad säger du? Men nej. Simon, du är som så svart. Du är jäkla black. Men ser du vad det är sådär nasty? Jo, men jag vet ju ungefär också. Men jag vet inte alltså om jag ska ha en sådär rakt, vet du. Mm. Jag tror nästan att jag vill ha med sådär. Okej. Okay. För du vet, det är så slitet här. Okej. Okay. Där bak är det som friskare. Jag kan bara... Vill du spara? Ja. Alltså nu ser jag som min mamma. Men det är fin. Alltså gud, jag kommer få utväxt. Men gud, alltså jag är typ svarthårig nästan. Det ser inte ut så på kameran. Men det är ljus här också. Kom nu hit. Oj, men alltså det är typ rött. Oj fy fan. Oj. Nä men. Det är typ, vad är det för ton? Men det blev inte... grönt i alla fall. Inte bara håret fram. Nu jobbar jag allt hår var i bak så är ju rakt där bak. Ja. Men jag tänker att man kanske klipper lite där. Men det, ja. Men då blir det ju sådär att det blir våg. Men det skulle det väl bli? Ja, ja. För det är ju mest litet det här. Ja. Hur fan ska man göra det här utan att det går åt helvete? Jag gör lite sådär. Det där var bra. Men ser jag en slingare? Ja, var är det? Där. Men det är här, Simon, på kameran. Ser du den här på spegeln? Det här är blondare. Ah, oj fitta. Men se, jag syns inte. Bara då man har det nu typ. Nu syns det inte skit. Alltså, tänk sen när jag har hoppåret. Typ lite. Här har du två hår på. Måste visa till Jonas nu. Ja, okej. Se på det här. Det är så jäkla mörkt. Jag vill komma ihåg hur du ser ut, så att du kan se. Hur känns det? Shit. Okej. Okej, ska jag göra i mitten sådär va? Nej, skit samma. Vill du göra? Nej, vi får. Men du, kanske du vill göra i mitten? Först? Nej. Ja. Nej. Ja. Okej, ska jag göra i mitten? Mm.
Du vill inte kolla. Inte var det så farligt. Nej, nej. Det ser helt bra ut. Nej, inte det så. Nej, jag räcker bara med. Men nej, för att se, det passar med dina ögonbryn. Mm. Det är som på riktigt samma hårfärg. Du ser bara ut som typ, som så här, typ en farv. Nej, det. Oj, det händer en jävla peruk.